Hallå! Idag har Andrea varit hos mig. Jättemysigt. Vi så här bakade. Vi var sugna på att baka kakor. Så vi gjorde havreflan. Sen blev det typ några över. Kanske 15 stycken eller vad det var. Och då gjorde vi dem i så här små påsar typ. Knöt dem med så här presenttråd eller vad man nu kallar det. Och sen gick vi ut och sålde dem för 10 kronor styck. 5 kakor, 10 kronor. Och vi sålde alla 3 påsar och fick 10 kronor var. Wow. Nej, inte så mycket, men det var väldigt roligt i alla fall. Och det är bättre att ge dem till någon eller sälja dem till någon än att liksom typ slänga dem. Ja, så fick vi käka några själva också, så det var gott. Sen har vi också spelat Wii Fit. Duktiga vi är. Och jag hade tänkt att fortsätta med det nu. Alltid bra att träna musklerna lite. Nej, jag skojar. Nej, men ja, det är faktiskt väldigt, väldigt roligt. Så om ni inte har kört Wii Fit, hem till någon och kör det. Eller köp, eller ja, spela det. Det är skitroligt, tycker jag. Nej, men ikväll så ska jag dra till Tuban. Jag ska sova där. Som ni vet redan. Varför säger jag det igen? Ingen aning. Nej, men ja. Så jag vet inte om uppdateringen kommer bli så superduper bra. Men jag ska mejla lite bilder till Andrea, hade jag tänkt. Och hon är så gullig att göra en design till mig. My little friend. Ja. Så det kommer komma upp en ny design sen när hon har haft tid att göra den. Liksom. Och Andrea, du behöver inte stressa. Ta den tid du behöver, gums. Nej. Ja, men vi hörs. Ha det bra. Hej!